Ska vi börja lösa ekosystemet? Ja, hur ska vi? Det spelar ingen roll hur ni gör, men vi tittar på att vi löser ut y här nu då. Så om vi dividerar båda led med x så får vi y är lika med 65 genom x. Det är den som vi ska använda. Så har vi x att därmed 2 multiplicera med 65 genom x är lika med 23. Så om vi multiplicerar båda led eller alla termer med x så får vi x upphöjt till 2 att därmed, vad blir det? 2x multiplicerar med 65 genom x är lika med 23x. Så den här blir 1, så har vi x upphöjt till 2 att därmed 130 är lika med 23x. Om vi subtraherar båda led med 23x, så får vi den här 0, så har vi x upphöjt till 2, subtraherar med 23x, och därmed 130 är lika med 0. Okej? Okay? Och där är ju Andergaards ekvation, så vi behöver pk-formel, så p är lika med negativ 23. Och sen har vi q som är 130. Så om vi använder pk-formel x är lika med negativ 23 genom 2 plus minus roten ur negativ 23 genom 2 subtraherar med 130. Så har vi så har vi 23 genom 2 plus minus. Det blir negativ, negativ. Har vi 23 upphöjt till 2. 23 upphöjt till 2. Det blir 529. Genom 4. Så tar vi 130 genom 4. Om vi förlänger det med 4 så har vi 130 multiplicerar med 4, så har vi 520. Så har vi 23 genom 2 plus minus roten ur 529 minus 520 genom 4. Så har vi 23 plus minus halva där. Så har vi roten ur 9 är ju 3 och sen roten ur 4 är ju 2. Så har vi har där nu. Så var x av 1 har vi 26 genom 2, då är det 13. X av 2, då har vi 20 genom 2, då är det 10. Nu har vi 4 lösningar, så har vi x av 1, y av 1 och sen x av 2. Okej, vi har ju 13 som vi har och här är det 10. Så vi kan använda y är lika med 65 genom 13. Så 65 dividerar med 13, då har vi 5. 5 där nu då, så 5. Och det andra är y är lika med 65 genom 10, då är det 6,5. Okej? Skulle vi kunna visa det också med graf? Det är intressant att visa det med graf. Så bara ta fram min graf här nu då. Så har vi, där är det, okej. Okay. Då har jag x, förlåt, jag måste omvandla dem igen. Det måste vara negativ x, parentes där, negativ x
Jag ska visa det till er sen. Att det är med 23. Dividera med 2. Varför är det där? Och den andra har vi gjort redan. Ja. 65. Dividera med 2. Med x. Så. Och sen har vi draw där. Okej. Okay. Så vi tittar g-sold då. Och sen intersection. Där har vi 10 och 6,5. Ska vi se om vi kan hitta en till. Där är 13 och lika. Är lika med 5. Ja, intressant att veta hur de ska träffa. Jag ska prova auto där så att ni ser kanske lättare. Där är det. Där. Så den träffar den linjen 2 gånger.